välkomna tillbaka. Månad var vi uppe i. 57. Vi har gått här i flera år. Snart uppe på den här. Vi är uppe på en grusväg som leder mot döden. Där uppe finns det en champagnevis med sprit. Och vi kommer aldrig att kunna dricka upp jävla mycket sprit. Okay. Och vi kommer aldrig lyckas dricka upp alltihopa utan att svälta ihjäl av törst. Mötte, ni kommer ihåg månad 3, mötte rullnissar, krocka i backen. Nu är det några få meter kvar tills vi får se riktiga krokodiler. Kolla. Stopp! Rymdskepp. Ser dem. Det lyser. Vågar vi röra oss här? Nej. Jag är trött. Slut i rygg. Fotorna. Tredje uppe från och ner. Men ändå lyckas jag och Max, rest in peace, gå hela vägen upp till toppen av Mont Blanc. Återkommer imorgon.